Hej, hej Sanna, ja nu kör vi live här på Expressen TV. Ännu mer live, säger du det? Du kan ju det här. Ja just det, ja just det, precis. Först måste jag fråga dig, jag hörde att du hade blivit biten av en lemur idag. Ja, men, vad var det? Titta här, det här jacket va? Va, det är helt oklart. Kom nära kameran här, måste jag se. Ja, det är ett litet jack, absolut. Ja, nej, men jag skulle ju träffa lemurerna. Vi bondade direkt, eller inte kan man väl säga. De bara hoppade på mig fullständigt, för jag hade ju vindruvor i handen. Förstörde alla mina kläder, men det var det värt, för sötare djur får man ju leta efter. Alltså. Ja, men alltså de är så gulliga. Ja, de är så gulliga. Bra start på dagen ändå. Ja, det var det verkligen. Jag är så lycklig. Men du, allsång har ju precis dragit igång. Det här är ju andra kvällen. Känner du att du har kommit in i det nu? Men vet du vad? Det känns faktiskt lite så att man kommer ju mer in. Vi är äntligen igång. Dessutom så tittade ju solen fram idag och det blir liksom någonting extra. Och vi hade publiken som bara var helt magiskt, de bara ställde skåpet i alla allsånger, så roligt. Så att absolut, nu har vi kommit in i det här. Det känns ju som att det var några känslosamma ögonblick också, hyllningen till exempel där till Sven-Erik Magnusson. Hur kändes det för dig att göra det? Ja, men jag är så glad att Oscar Magnusson ville komma hit och göra detta och dessutom sjunga så fint i Anita som han gjorde först och ville vara med och sjunga tillsammans med oss. Ja, men det känns fantastiskt att få hylla den här Sven-Erik Magnusson, så stor, fantastisk man. Ett annat starkt ögonblick tyckte jag var ju när hela publiken sjöng in Per Gessle där i slutet med den låten. Ja. Det såg nästan ut som att du torkade tårarna där. Nej men gud, ja, men vet du vad? Alltså, det har jag gjort hela kvällen, inte för att jag har gråtit. Men visst är det känslosamt också, men det är inte därför. Jag vet inte vad det är, så fort jag är ute och springer i publiken så bara rinner ögonen. Men det är... Men absolut, jag får det också när lite tårar där. Men det är alltid känslosamt lite grann på allsång. Det är mäktigt. Det är så häftigt när publiken bär musiken, tycker jag. Kul att få till. Verkligen. Men du, andra året för dig här på allsångsscenen, var det självklart att göra det här igen i år? Ja, det var det ju. Jösses, jag skrev ju på kontraktet eller avtalet för denna säsongen 2 timmar innan sista direktsändningen förra säsongen. Så att så taggad var jag på att göra det här. Det var ju ljuvligt. Jag förstår det. Men du har ju berättat också att din pojkvän är här och stöttar så ofta som möjligt. Är han här ikväll också? Ja gud, jag har inte träffat honom än. Men jag hann ju säga hej till honom faktiskt innan vi började. Ja, ja. Men det är jättehärligt att han är här såklart. Ja. Vad hinner ni liksom säga, eller vad säger ni till varandra så här, innan programmet och efter? Och så? Nej, vad säger vi till varandra? Han bara säger break a leg, ha så kul nu älskling. Och jag bara, åh toppen, du är med. Sen hörs vi när jag kommer hem. Ja, vad fint. Ja, vad gör ni sen efter programmet? Firar ni på något sätt då? Nej, jag ska säga det, man är rätt mör efter det här programmet. Ja, jösses, jag vill gärna bara... Jag hann inte ens säga hej till orkestern förra veckan, så jag hoppas att de inte hinner åka hem innan jag åker härifrån idag. Men sen så kommer jag bara däcka i säng.